Jo, linoljefärg är ju en blandning av i första hand kokt linolja och pigment. Och linoljan är ju limmet i färgen, bindemedlet som limmar ihop pigmentkornen till en färgfilm. Och det är också limmet som limmar färgfilmen mot underlaget. Så det är väldigt viktigt att ha en bra kvalitet på linoljan. Det här blandningen av linolja och pigment ska sedan göras på ett sådant sätt att de trivs tillsammans. De här olika pigmenten. En del är tunga, en del är lätta och man kan då behöva tillsätta något annat neutralt pulver för att balansera det hela. Och den linoljefärgen kan då användas till allt som huset och människan önskar. Precis som det var för flera hundra år sedan. Den har stora fördelar jämfört med moderna färger. Jag brukar säga att det här är en tränga in-färg och det som tillhandahålls i färgbutiken är ligga utanpå färg. Om jag har linolja som bindemedel och linolja som impregnering tränger detta in i underlaget och skyddar mot vatten. Linoljefärgen med sitt bindemedel, linolja, suger ut i underlaget, i pappret i detta fall, i träfasaden och skyddar mot upptagning av vatten. Det skyddar inifrån. Till skillnad från den moderna färgkemin som inte har något bindemedel som suger in, inte går igenom ett papper och därmed inte går in och skyddar i träet. Det lägger sig som en tejp på ytan, ser förföriskt vackert ut men ger inget långvarigt skydd. Det är skillnaden på den moderna färgen och den gamla linoljefärgen. Det blir inte bara en regnkappa på huset som den moderna färgen erbjuder utan det blir ett grundskydd, en impregnering, ett vattenskydd som ger ett helt annat liv. Det här är ett sätt för forskare att illustrera pigmentkornens storlek, inträngningen i träet. Där den lilla toppen här är stor som ett knappnålshuvud i jämförelse med det här nere som är stor som en fotboll. Vi pratar om molekylstorlek. Men om vi då har en molekylstorlek på linoljan som ligger här uppe i toppen och vi har hålet som är i träet som ligger här nere, så kan man ju då lätt förstå att allting som har en molekylstorlek mindre än hålet i träet bara suger rakt in, med eller utan lösningsmedel. När vi kommer till de moderna färgerna så har de en molekylstorlek som ligger här nere och kan inte suga in någonstans, inte ens i ett papper och absolut inte i träet. Storleken på modern färg i molekylerna, här är hålet i träet och allting som är mindre suger in utan hjälp av lösningsmedel.